Kan vi sluta prata snusk nu? Det är torsdag och mitt namn är Linus Svensson. Det här är Svamppodd och med mig idag har jag Anna. Jajamän. Siri. Hej hej. Och en gäst, du får presentera dig själv. Wow, det är alltid lite spännande det där med att presentera sig själv. Hej John, jag la mina pengar, mina surt förvärvade skattebetalda pengar till Svampriket för en massa år sedan för att mest prata hårdvara med Samsung. Och jag tyckte att Svampriket och Svampodd var en kul idé också. Så nu sitter jag här med er. Ja, nu fick du äntligen vara med. Och sitter här. Med sitter du här och känner dig snuvad. Vi ska inte prata hårdvara. Det blir inget med det. Nej. Är du besviken över att du inte blev? Du kan säga det här. Ja, jag satt ju liksom, nu får jag ju vara helt ärlig, men min högsta önskan var ju faktiskt nu på senare tid att Anna skulle vara med. Ja, nu blev jag lite... Anna ersatt Samson? Ja, men de fyller lite samma roll på riket, jag menar, vet mycket och... Och håller inte tyst om det. Jag fick inte ihop någon bra teori om hur du och Samson är lika. Nej, mörkhåriga, vackra, vilda. Jag tycker att jag säger det bäst själv. Mm. Ja, precis. För att det är ju annars en skåning och en som hatar Skåne. Ja, är det jag eller vem hatar Skåne? Nej, aha, Samson. Samson bodde i Malmö ett tag, det var inte bra för honom. Det här har jag missat. Alltså, var det dåligt för Samson eller dåligt för Malmö? Jag tror att det var både och. Det var bara en ta-och-ta-situation. Mm. De passade inte ihop. Nej. Jag tänkte att vi börjar, innan vi börjar prata om spel och så vill jag prata... Jag vet att du, John, det vet jag inte, men jag har pratat om dig innan och du skulle gå och se Deadpool. Jag har också sett Deadpool. Är det någon annan som har sett Deadpool? Nej. Jag har låtit mig själv till en Deadpool-date. Ah. Vad romantiskt det inte kommer att bli. Det känns ändå som en väldigt bra dejtfilm, säger jag utan att ha sett den. Det beror på dejten. Ja, men om det är en bra dejt så kommer hen ju tycka om Deadpool, känns det som. Ja, men då så. Det är lite avgörande kanske. Ja, så länge det är mörkt. Ja. Ja. Det här, du menar mörkt. Nej, du menar mörkt i biografen. Mm. Jag trodde du. Snart det här med att gå på dejt på film. Det känns dumt och konstigt. I alla fall första dejten. Det är något man gör när man så känner varandra så att man så här. Jo, men det är lite så här att nu ska vi sitta tysta i 2 timmar i ett mörkt rum och vi känner inte varandra. Hopps, men ska det vara lite motgång? Men ni är sådana filmentusiaster. Grejen är ju att man ska hångla i 2 timmar, inte titta på filmen. Nej, vad säger du? När jag är på video, då ser jag filmen. Vi kan hångla och kladda allt sånt efteråt. Det finns massa tid att kladda på en. Men filmen... Stör inte mitt filmtittande. Men jag tänker så här med filmdating. Det känns lite som att det kommer från en tid när ungdomar typ inte fick röra varandra och biografen var typ det enda rummet där de kunde vara själva i mörker. Exakt. Men alltså, och hångla. Många gånger så såg man att folk liksom, där gick runt någon typ vaktmästare som var jävligt sur med en ficklampa som gick och liksom lyste folk i ansiktet så bara höpp, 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 höpp. Och exakt, någon så här sedlighetspolis. Nu måste jag säga, man gjorde... Anna... Du är inte så mycket äldre än mig. Du kan inte ha varit med på tiden när det gick en sur vaktmästare. Nej, men alltså jag refererar ju till 50-talet här när ungdomar fick en egen kultur. För du sa det som att du varit med om det. Alltså jag skulle ju snarare vara den vaktmästaren som gick runt och bara nej, inte upp under blusen, nu lugnar du ner dig. Det kanske ska börja med det. Nu vill jag veta, John, vad tyckte du om Deadpool? Den var väldigt bra. Jag är lite besviken att vi inte fick med min festmös mormor. Hon gillar actionfilmer. Hon är lite över 90 också. Hon hade haft skoj. Hon hade haft skitkul. Det var en väldigt rolig film. Ja, den var riktigt rolig.
våldsam. Man märkte att de inte hade den full X-Men-budget, om man säger så. Men de gjorde det bästa av situationen och de gjorde det bra. Ja. Den var lite snubbig, vilket var mindre rätt, men ingenting som var liksom over the top, alltså som jag inte kunde, over the top var det såklart, men ingenting jag, som inte gick hem. Som inte du kunde fnissa i dig. Jag skulle säga att det här är den bästa X-Men-filmen. Nu tar vi det jävligt lugnt här. Okej, okay, så här ser mina X-Men-filmer ut. Först att se om jag kommer ihåg alla. Linus! Ja. Deadpool, First Class. Sen är det nog Days of Future Past. Sen är det 2. Sen är det 1 och sen är det 3. Och sen är det Wolverine. Ja, men räknas inte. Wolverine, Origins Wolverine, och sen är det 3 och sen är det Wolverine in Japan. Jag minns inte vad den heter. Men Deadpool hamnar nu överst. Ja, Deadpool, det var ett bra jobb helt klart. Mm. Se fram emot 2:an. Om det blir en. Men det får man väl hoppa. Den ska väl ha... Ja, just det. Den har sålt väldigt bra. För den har, om den har precis gått om eller snart ska gå om The Passion of the Christ som den mest... Den film 18-årsgräns som dragit in mest pengar på... bio, eller rated R. Jag har inte 18-årsgräns, är det inte, för det är bara på, men rated R, vuxenfilm. Mm. Spännande. Vilken, om du, nu har du inte sett Deadpool, men vilken är bäst, Anna, då, av X-Men-filmerna? Vilken är bäst av X-Men? Jag tycker X2 är bäst. X2? Mm. Fast, när såg du X2 senast? Tyst, Linus. För jag tyckte ettan var skitbra, och sen såg de som var så här. Den är inte så bra. Nu var det ett tag sedan jag sa X2 också, men... Jag vet precis vad du klämmer på. Håll tyst. Jag vill inte prata om det med dig. Det som stör mig mest med hela X-Men-serien är att det är ju inte en serie filmer som hänger ihop. Utan det är ju helt fristående filmer som bara råkar ha samma karaktärer. För att om man tittar på... Liksom, det finns inte en enda film som inte bryter mot någonting presenterat i de andra filmerna. Det är sant. Det faktum att Striker har de nu presenterat 17 gånger i olika åldrar och tidsåldrar. Och han, var han än är så ställer han alltid till med någon slags gruff. Ja, men det är inte samma Striker, utan det är helt olika Strikers. Det är helt olika Strikers. Ja, det är lätt. Jag stör mig på det. Och som var folk som bara, ja men Days of Future Past binder ihop. Bara, nej. Nej, det gör den. Kan vi prata om det i relation med att Patrick Stewart ser ut som att han gjorde på 80-talet? Så det är ju någonting läskigt med de där X-Men-filmerna. Han har ju inte åldrats sedan 80-talet. Men Patrick Stewart åldras ju inte. Det var vedertaget att... Eller han åldrades tills han blev liksom 55. Mm, men sen så tog det stopp. Det som är Sean Connery. Man har ju liksom gjort liksom undersökningar det här. Att efter Sean Connery dricker ur bägaren i tredje Indiana Jones-filmen så har Karn jäveln inte åldrats. För skillnaden mellan de två är ju att du ser ju Patrick Stewart lite då och då. Vad gjorde Sean Connery sist? Men Sean Connery, alltså det är ju hemskt. Men Sean Connery gick ju typ i pension från filmens värld med The League of Extraordinary Gentlemen. Som jag tycker är lite underskattad. Den är, det skulle vara lite underskattad i så fall. Den är inte jättebra, men jag kan titta på den. Men det är väl ungefär som att vi konstaterar att Konstantin är. Jag skulle säga att Konstantin är bättre än League of Extraordinary. Det är den. Men det är så här, man kan smälla på den så kan man sitta och skrocka åt lökigheten. Ja. Och bara så här, fast inte vara så där lite, oh vad som har fina kläder. John, jag vill också, en annan anledning till att jag undrar om Deadpool är, jag undrar, kom ni in? Ja, det gjorde vi. Vi hade, vad är det, en 13-åring och en 14-åring med oss och det gick bra. De uppförde sig även under hela filmen och var tysta. Men, och det var men, inte så läskigt. De har, för att, som jag minns är de rätt hårda på sånt. Jag tyckte det med, men här var det ju inga större problem. På andra sidan, de vi hade sett till att de var lite liksom vuxenklädda mer, hur man nu ska uttrycka det. Stoppa in skjortan innanför byxorna
Ja, precis. För att det är det som får dig att se ut att vara äldre än 15. Det är om du stoppar in din skjorta. Jag har fler bra exempel. Och så tar du sandaler och svarta strumpor. Anna, din bild av hur vuxna klär sig är lite skev. Jag förstår inte vad du pratar om. Nej, inte de glasögonen. Du ska ta dem med senilsnören. Så ja. När min fästmö och jag skulle gå på vår första dejt och hon såg mig, då gästade jag jättemycket. Och jag hade på mig sandaler, inga sockar däremot, ett par kortbyxor och en skjorta liksom. Det här var ju juli och jag tänkte väl inte så mycket. Nej, du tänkte men att it's a sure thing, jag kan se ut hur fan jag vill. Jag tänker väl fortfarande egentligen inte riktigt på det där med hur jag klär mig alltid, men... Det är en annan sak. Jag har extremt många nördiga t-shirts och väldigt många nördiga t-shirts som folk som är nördar inte riktigt förstår vad det står på dem heller. Så du går där och bara så här, jag är lite missförstådd, men i mitt eget huvud är jag förbannat cool. Ungefär så, ja. Men dejten gick bra. Dejten gick bra, ja. Och nu har vi... Ni blir inte lysta på med flicklampa eller picklampa och sådär, för att du satt och tafsa. Nej, det var lite smådålig restaurang där vid Gamla stan i Stockholm, men annars var det bra och så lite glass och liknande efteråt. Det var en trevlig första dejt. Ja, det låter fint. Mm. Mina dejter alltså, det är öl. Så dricker man öl och sen dricker man mer öl. Så mat och grejer, jag förstår inte. Mat, ja. Promenad, lite romantik. Jag måste säga att jag aldrig har förstått dejtingkonceptet överhuvudtaget. Så den gifta kvinnan? Säger den gifta kvinnan. Men när jag träffade min kille, då var vi fulla på festival. Liksom. Det var liksom inte så mycket snack. Men jag har aldrig dejtat killar. Alltså men, så här, men gå på dejt liksom. Vi blev tillsammans för 100 år sedan. Ja, men hur gammal var du? Jag var 17. Ja, precis. Åh, 17 år och fram till kanske 20 och lite, så här, lite över det. Då träffar man nya människor på fester. Ja, precis. Därefter så du slutar inte träffa nya människor. Men så här, då har du gjort din mest... För mig i alla fall, då du har klar utbildning, så är det inte så att du får en ny klass eller nya klasskamrater något mer. Och du har ett jobb, eller jag har ett jobb, så jag har mina satta kollegor. Då är det inte så många nya människor i rotation på fester längre. Therefore, nej. Tinder. Japp, och då måste man dejta. Ja, nej, men jag kan verkligen så här förstå varför man gör det. Det är mer bara att eftersom jag aldrig har gjort det, så är det här liksom ett väldigt mystiskt koncept för mig att träffa människor på. Pro tip, berätta innan att du är skåning. Aha, är det en känslig grej eller? Bara för Linus det inte funkar, det har vi konstaterat i tidigare poddar. Alltså det funkar väldigt, det ska jag säga, det funkar bara, men jag försöker alltid vara upfront med det, för jag var på en dejt och hon så chockad ut i början när hon insåg att jag inte var stockholmare. Ja, jag och Moa, vi träffades via någon sajt som heter Maisley, och det var hon som drog tag i mig. Hon tyckte att jag hade en väldigt charmig presentation. Maisley, Tinder för hipsters. Ja, ungefär det så, fast ingen app utan bara webbsida då på den tiden i alla fall. Tinder fanns ju inte ens då, eller jag var i alla fall inte känt i Sverige. Däremot så har man ju sett, nu fyller ju jag för fan 37 i år, jag är gubben här jämfört med er. Så det var ju lite det här hur man såg med vilka som ville dejta, och det var liksom väldigt, väldigt många kvinnor som började närma sig 40 som blev lite mer och mer desperata av att träffa någon. Och killar som var fullständiga puckon. Japp, jag är också på Maisley. Där finns en hel del sådana också. Inte för att vara sån, men det finns nog en hel del 40-åriga desperata män också. Det finns det garanterat. 40 känns som en... Då börjar det bli stressigt. Så. Ja, precis. Men jag tror att det är stressigare för kvinnor. Ja. Är det det? Varför? Därför att då vill man ha barn. Det är ju den grejen. Det finns en sån samhällsgrej. Ja, det finns ju en biologisk grej också. Ja. Men det här med Linus Skånska och Maisley. Alltså jag håller ju också på att dejta via Maisley. Och jag dejtar någon som, jag tror att han är nyzeeländare eller någonting. Länkar honom till en svamppodd. Han lyssnar på den och bara, a Skåne girl, yeah! Och jag bara, ja. Yeah. That's right. Det funkar alltid för mig. Varför funkar det inte för dig, Linus? Jag vill ju säga att det funkade för mig också.
Ja, ja. Vi gick ju hemåt i samma riktning. Om man så. Jo, men Linus, du får ju bara sex. Du får ju inte kärlek. Det är ju lätt att få sex. Kärlek är ju svårt. Okej då. Jag kan faktiskt hålla med om det. Mm. Mm. Just det. Anna, tell it like it is. Som om jag inte kunde få kärlek. Kan du ju inte. Jag har en hel hög med kärlek sittande där ute i soffan. Han hade skrikit käften Linus! Som man hörde mig säga det, men... David. Ja. Nu har vi pratat alldeles för länge utan att komma in på spel. Så nu tänker jag att vi glider över dit. Vi ska börja i ett spel som vi redan pratat en massa om. För det blir lite så när jag och Ludde byter av varandra. Vi kommer ibland prata om samma spel eftersom vi vill prata om dem båda två. Och det jag skulle vilja ta upp är Unravel och Firewatch i någon slags enda goja. Vilka här har spelat vilka av spelen? Kan vi bara säga, för att från och med nu så heter de här två spelen, för att de är ju bara en enda stor goja. De heter Firewatch. Firewatch, okej. Okay, ja. Shipping it. Lite Unravel, inte Firewatch. Okej. Okay. Jag har faktiskt inte lidat någon utav dem. Jag har en sån här konstig grej som jag saknar som heter tid numera, så det är väldigt lite spel. Kan jag bara få tyvärr stämma in i allt precis sa och dra en djup suck. Alltså jag är lite arg att när de spelen kom, för jag var så här, efter jul hade det varit så lugnt och jag satt där och jag spelade The Witness, en massa The Witness, och sen helt plötsligt bara två stycken andra spel skulle spela, bara så, men jag har hunnit spela båda och nu blir det inte så mycket dialog eftersom ni inte har spelat det. Så det här blir liksom Linus som älter och gnäller om någonting och vi andra får sitta och bara ha. Och vi inga argument att backa upp liksom så här eller säga vi kan ha en dating och sex podcast vid sidan om oss kan Linus få prata. Ja. Eller mitt förslag är att vi bara nekar till allt Linus säger oavsett. Ja. Jag tänkte att vi kunde fortsätta bli som, för vi har ju diskuterat internt där Anna och jag har på lite olika sidor och alla andra har jag är inte hjärtlös. Du är bara för att jag inte smälter som smör för Unravel. Du är helt hjärtlös, du är en hjärtlös tom sexmaskin. Ja, men det är som att någon står framför mig med en stor bild på en gråtande hund och slår mig i ansiktet så man gråter då. Mm. Men varför gråter du inte? Gråter du inte för Unravel? För att det är för enkelt. Det är för liksom, det är som att de säger bara kolla här på allting. Det är som att de står och trycker på knappen. Det finns ingen nyans. De bara står och trycker på samma knapp och så här typ petar mig i ansiktet. Det här ska du känna. Känn det här nu. Nu ska du känna det här. Det här har vi också pratat om tidigare, att Linus, du har ju inte haft några större så här sorger eller motgångar i ditt liv än. Nej, men känslorna är inte riktigt din grej, Linus. Nej. Alltså, jag har känt jättemycket för spel. Typ, och så blev det så himla tyst. Journey eller Beginner's Guide. Ja, men det gjorde du bara för att ligga med någon. Ja, nej. För att ligga med tratten. Japp, trattsex, det bästa sexet. Men jag tycker, jag vet inte, det är för jag spelar på för enkla grejer. Det är så att jag... Ja, men jag är så jävla trött på att folk bara säger, ska de få mig att känna något så får de fan uppfinna en ny sorts hjul. Eller nej, du måste uppfinna en ny sorts... Det får inte vara gjort på ett sätt som går att relatera till, utan det måste vara något helt jävla nytt. Nej, jag vill gärna relatera, men så här, gör du det bredaste... Det är som, okej, någon jämförde om... För att ta en jämförelse, Super Bowl det här året. Å ena sidan har vi Rihanna som står och gör Black Power-grejen jättemycket och det är väldigt polariserande. Beyoncé, förlåt. Och du kan jag inte ens skilja på de bruna kvinnorna, nu får du fan sluta. Not the point right now. Okej, okay, ja, förlåt, det var jättefäll av mig. Såklart var det Queen Bey. Men så här, hon sa att det var väldigt polariserande, men hon sa något. Å andra sidan har vi det här bandet de vita människorna som är helt ointressanta. Coldplay. Coldplay. Nej, Coldplay.
som står och sjunger en låt som handlar om unity och att alla är en färg i regnbågen i princip. Och så här, och det är så brett och ska inkludera alla och därför påverkar det ingen. Och det är lite det jag känner med det här spelet, att det är så här, typ, det är så ytligt, känns ut att det är så här, typ, det är ingenting jag bryr mig särskilt mycket om. Det är inte tillräckligt radikalt för dig? Eller? Det är inte till, det säger inte tillräckligt mycket, utan det är bara så här, typ mall 1A nostalgikänsla. Det är lite kul apropå Coldplay. Jag tycker att de går att jämföra, eller det var någon som sa en så himla bra jämförelse med Coldplay och popcorn utan salt. Ja. Kör. Det tycker jag, det är Coldplay för mig. Jag har ingen relation till dem. Visst hade det varit mycket roligare än Ghost hade spelat då? Ja. Det hade eller, nog inte alls varit polariserande. Eller Gigi Allin. Det hade blivit lite drag. Ja. Nej, alltså med Unravel, nu har inte jag spelat, jag har suttit och backseatat lite när vi var på Retroresan meetupen nu för en helg sen. Mm. Och det jag spontant känner, och det känner jag som Anna liksom, och som kreatör, och det är att när jag tittar på det och blir genuint rörd över hur mycket kärlek de har öst in i det här i alla detaljer. Och att de här sakerna är svåra att göra, och att jag ser det för att jag också försöker göra saker som berör. Och att jag tycker det är coolt och modigt när någon goes there och vågar, du vet, verkligen försöka beröra. Och verkligen försöka nå in och inte vara så himla mycket. Och så måste vi luta oss tillbaka på svinbra spelmekanik, utan bara, nej, känslorna ska komma först. De ska spela liksom första, andra, tredje instrumentet i den här symfonin. Och jag tycker... Nej, det som är första, andra, tredje instrumentet, det är fan fiol. Jag är så trött på fiol. Linus, tom och död inuti. Ja. För att jag inte gillar fiol. Byt din Twitter till tom och död inuti. Nej, jag får inte byta namn, då blir David arg. För då vet han inte vem som retweetar in saker i hans flöde. Men i alla fall, så det var liksom... Så när du säger det här att det, liksom är, att det är någonting som står och liksom petar mig i ansiktet, så vill jag ju liksom spontant trycka tillbaks mot det och tycka att det är bra att man går dit och försöker peta folk i ansiktet och försöker, och att det är modigt att gå dit på något sätt. Ja, men modigt hade varit om de sa någonting. De säger ju ingenting, de säger bara, det är en Lasse Hallström-film. Det säger ju ingenting, har, det är bara... Men saken är att vi har inte Lasse Hallström-filmer inom spelvärlden. Förstår du vad jag menar? Nej. Att det är ingen som liksom bara säger, vi får inte vara sentimentala, vi får inte vara nostalgiska, vi får inte vara för känslosamma. Det måste finnas något coolt gameplay, eller det måste finnas någon cool ploj, annars vågar vi inte göra det. Nej, men okej, men det jag kände att jag hade kunnat titta på bilder från det här spelet så hade jag varit nöjd. Spelmässigt är det inte så kul. Och det är inte, jag vet inte. Jag tycker det är jättevackert, jag bara så här, jag känner att nej. Så sammanfattningsvis fint men lite tråkigt från din sida. Ja, för att ta det kanske, men jag vill alltid använda Malins liknelse som hon drog för jättelänge sedan i en video där hon sa, du är som en skitsnygg civilekonom. Det är så här, det är jättesnyggt, men snälla sluta prata, jag bryr mig inte. Samtidigt som jag säger allt det här så måste jag säga att för vad du försöker göra så lyckas Unravel bättre än Firewatch. Det är roligt, för där råder det verkligen delade meningar på riket. Och det är också så här roligt att man bara, en av de här ska vinna. Det var för att det var jättestor indiespel som kom samtidigt. Ja, men det är också så här, man bara, ja, jag visste inte det var en tävling, men ja. Jag visste inte att någon av dem var indiespel överhuvudtaget. Du började indie. Nej, det tycker jag inte alls. Det är Unravel ju... Ja, båda har utgivare, absolut. Men de är indie som genren indie. Ungefär som ingen indie-musik är indie heller. Om man inte verkligen sitter och lyssnar på Bandcamp. Men jag menar, vad är vi djur? det heter inte Bandcamp. Heter det Bandcamp? Nej, vad heter det? Är det bara jag som känner att Unravel har fått väldigt, väldigt, väldigt mycket PR? Har den innehåll som matchar det då? Tycker du det, Linus?
För mig känns det som att här har man gjort en stor PR-grej och det ser lite vackert ut och det är lite snöre. Och jag vet inte riktigt, är det mer än så? Fast jag tänker nog att det är kanske just det enkla som man tilltalas av. Att det inte behöver, att det är just det här vackra i det lilla, och sen så tror jag absolut att det finns något känslomässigt med att man har förlagt det i en skandinavisk skog. Eller är det till och med Norrland? Det är Norrland, det är jättenorrland. Så jag förstår att norrlänningarna bryr sig liksom med. Nej, men och där finns det ju, där har vi, man ju åtminstone i Norden en väldigt speciell relation till den typen av miljöer. Som man behöver egentligen inte göra mer än att liksom gå runt i en skog. Och hade jag bara fått gå runt, folk gråta. Ja, hade jag bara fått gå runt hade jag nog gillat mer än när de ska ha, jag är fortfarande arg på det jävla kråkpartiet. Ett parti jag spelade om det 40 gånger, det var klart att säga, men varför, okej, jag vet inte varför jag inte blev tagen av en kråka den här gången. Eller skata. Eller som fråga. Men jag fick också lite den känslan när jag spelade, precis som jag har förstått att The Witness lite anspelar på, att det är lite mobilspelutmaning. Alltså att själva gameplayet är så enkelt att det är. Ja, men det har jag egentligen inget emot. Att, så att det är ganska enkelt. Det jag har emot är att man inte utvecklar, att man inte gör något mer med, och att många av spelelementen känns som saker som man har bara kopierat från saker som från några generationer sen var ett sånt sak man gjorde men som sen har plockats bort. Typ ett halvrandom parti där du ska springa och ducka för fåglar och så vet du inte riktigt när fåglarna kommer för att det finns inget riktigt mönster. Sådana dumma grejer som bara är mänskliga. Men i sig har jag inget emot att det är så litet. Det hade väl mer problem med det i början på The Witness, att man faktiskt spelar mobilspel fast i ett annat spel. Typ. Ja. Så jag ville prata om de här två spelen, och nu har jag pratat bara om Unravel. Bara för det. Men för att så här, Unravel lyckades bättre med vad det ville göra än Firewatch. Men jag hade mer kul när jag spelade Firewatch. Trots att jag ser att det inte riktigt var så bra i slutet. Finns Firewatch till PC? Ja. Och ska du spela det skulle jag rekommendera att spela det till PC. Nu kommer det ju en patch till PS4, men den versionen jag spelade var sönderbuggad. Mm. Många har pratat om de här buggarna. Tyvärr. Ja, men då blir det PC för mig. Det var helt enkelt inte färdigt när det släpptes, eller var... Nej. Alltså, problem, det gjordes i Unity. Unity är en väldigt bra motor, enkel att jobba i, inte särskilt optimerad för någonting egentligen om du inte jobbar på det, och det var inte optimerat till PS4 alls. Det hackade hela spelet igenom, men inte så att det hackade när det hände någonting, utan det hackade hela tiden. Ja, det går ju inte. Nej. Tyvärr, och det gör jag verkligen, blir ledsen av att behöva säga det, men damn. Men nu har vi pratat nog om de gamla spelen, och så ska Siri faktiskt få prata om det. Typ det enda nya spelet vi spelat med här. Ja, och det är ju inte ens ett färdigt spel. Jag har spelat The Solus Project Early Access lite grann, ska jag säga. Angående The Solus Project så vet jag titeln ungefär, så berätta om allting annat. Ja, alltså det är... En walking simulator. Och plotten kring det här, det är att det är framtiden, jorden är förstörd, några få, vad jag har förstått som, har hunnit flyga iväg i ett rymdskepp som sen kraschar på en beboelig men ganska ogästvänlig planet, och där ska man överleva. Och så finns det ju då... olika nivåer. Antingen så kan man ha det lite lättare och mest gå runt och utforska. Eller så kan man vara hardcore Bear Grylls i rymden. Krama vätskan ur bajset. För att jajamän. Åh, fan. Strypa en orm med sina knän. Ja, precis. Dricka sitt eget kiss och så vidare. Jag tror han gör det bara för skojs skull.
Det tror jag. Där finns han, vatten. Ren njutning nu. Jag har inte behövt dricka mitt eget kissen i The Solace Project. Men ja, man går runt. Det är vackra miljöer. Det ser larvigt snyggt ut faktiskt. På det är larvigt snyggt. Men jag har inte spelat så mycket att jag direkt kan säga. För just nu är det lite samma sak. Man går runt och plockar burkar. Känner sig men hälften av tiden som en hobo och hälften av tiden som Bear Grylls. Och så lite Star Trek med den här liksom, scannen som man går runt. Star Trek, hobo, Bear Grylls. Det här, ja. Jag försöker verkligen pussla ihop det här i mitt huvud. Och det börjar ryka lite om mina öron, men ja. Ja, nej men det är en walking simulator. Jag vet inte om ni har spelat Subnautica. Det är lite liknande det. Fast i Subnautica så är man under vattnet istället. Jag gissar nästan att jag känner mig jävligt ute just nu. Jag har typ inte spelat något, känns det som. Jag har ingen koll på Subnautica heller. Nej. Men hur i helvete kan du ha det, Siri? Vadå? Hur Siri är en riktig speljournalist. Alltså hon tar det här jobbet på allvar. Hon kan alla spela. Vi står ju helt jävla tappade vid sidan om och bara derp. nej då. Nej, men nej, jag tror inte så många andra har spelat det heller. Okay. Men lite ville bara ha det, på säga det. Ja, men jag tror lite Minecraft-känsla är det också. Minus det här med att man kan bygga jättemaffiga grejer. Men det är ju lite det här att det blir natt och då ska man ändras temperaturen och så ska man skydda sig och så. Lite, är det så här bygga läger eller hålla sig varm? Eller? Ja, men precis. Det är det man har den här skannen för, att kolla hur man mår helt enkelt. Och ju svårare man har satt spelet på, desto fortare börjar man må dåligt, enkelt. Sims. Bland annat så berättar den här mätaren när man är blöt, vilket jag tycker är lite roligt. Varför behöver jag en mätare för att berätta om jag är blöt? Det kan bli kallt, du kan bli underkyld. Har du aldrig sett Bear Grylls? Herregud. Men varför behöver du en mätare som berättar det? Är du blöt? Ja, du är då vet du om det. Du är 84% blöt. Ja, men alltså, det där kan vara lite tricky ibland. I know this stuff. Det där kan vara lite tricky. Hur många procent blöt är jag egentligen? Är det 89 eller 83? Men hur mäter man det? Det är ungefär som när de är reklamerna får så här shampoo. Du får 84% mer glans. Och man bara, hur mäter ni det? Det är med den där mätaren i Solace Project, tror jag. Ja, den kan mäta det allt. Det finns faktiskt glansmätare, det vet jag. För jag har sett Mythbusters och de skulle polera bajs. Och det fanns en glansmätare för att se vem som hade det blankaste bajset. Det är väldigt mycket Discovery Channel-referenser på den, det känner jag. Ja, men det är bra. Det är bra. Ja. Men och sen spelade jag ju Gravity Rush för ett tag sedan. Och den är ju där. Ja, nu bytte jag bana helt plötsligt. Men, ja, nu bara går vi helt på att. Och när vi börjar prata om Gravity Rush måste jag säga, vet ni vad Gravity Rush heter på japanska? Om man översätter det till engelska. Ja. Det är säkert något perverst. Nej, men den faktiska titeln. Ja, den är jätteosäkert. Det är Gravity Daze eller Gravitational Dizziness, beroende på hur man översätter det. The perturbation of her inner space caused by the repatriation of the upper stratum. Alltså jävla tjapa, jag orkar inte. Varför behöll de inte den titeln? Ja, hade sålt mycket bättre till PSP än ifall de bara hållit på den. Alltså hur får de ens plats med den titeln på ett omslag? Nej, Jesus Christ. Ja. Men det kanske är jättekort på japanska. Gravity Daizu. Vad är ens en upper stratum? Kan någon förklara? Jag vet inte. Det är inte ens så att man kan översätta det på två olika sätt. För jag tror det står Gravity Daze / Gravitational Dizziness. Men även på japanska så är det Gravity Daze / Yoruku Teki Memai.
Jag förstår inte. Nu, Japan, nu har... I don't understand you. Jag tror att vi har kommit överens om att det var bara Samson som fick prata japanska i podden. Och han är inte okay. här, så det blir aldrig mer japanska. Kanske lika bra. Japp. Kanske ska vara lite kulturellt. Ha lite kulturell filkänslighet. Japp. Ja. Men du spelade det här inte till som det släpptes först. Nej, du tog inte fram din gamla kloss PSP och plugga in den. Nope, plugga in PSP. Anna, va? Eller nej, du sköt in disken. Vad vill du jag ska säga, Linus? Vad fan? Jag vet, släpptes vad ni än pratar om så gjorde jag det inte. Nej, och det fanns ingen disk till det fanns väl inte ens skivet till PS Vita, eller? PS Vita? Ja. Kommer du inte till PS? Nej, det är till Vita den kom. Det är till Vita den kom. Ja. Och jag tyckte den kändes som det var så jävla länge sedan. Tror du det var PSP? Nej, det är Vita. Mm. Men den har inte jag spelat, utan jag spelat till PlayStation 4. Och hur så var det? Det är ju en omarbetning. Det var bra. Eller det var roligt. Man hoppar runt. Jag kan berätta lite kort. Alltså, plotten i det här spelet är ju då att man spelar... den här huvudpersonen som kan hoppa runt på väggar och manipulera gravitationen helt enkelt. Och det är typ det man gör i stora delar av spelet. Så det var kul, men det märktes att det var till PS Vita från början. För det fanns inte supermycket grejer man kunde göra. Eller det blev ganska repetitivt ganska fort. Men det var roligt. Det var skönt en söndag eftermiddag när man kanske inte var helt inte bakis till exempel. var... och inte alls satt och bara älskling, har vi chips hemma? Ja. Jo, det ska finnas chips. Jag äter fint chips. Jag spelar Gravity Rush och behöver chips. Eller man kan säga så här, man får inte vara för bakis för att det är lite att man mår lite illa för att man hoppar upp och ner hela tiden och skärmen flyger åt alla håll. Men samtidigt så är det ändå så pass enkelt så man behöver inte tänka särskilt mycket. Så. Ja, jag hade säkert kalvat ändå, jag är jättekänslig för sånt. Ja. Bakis eller inte så hade jag bara... Bäh. Ja, det var lite svårt att vänja sig vid först. Framförallt om man har lite större skärm som man spelar på. Då var det lite så här, wow, okej, vart är jag nu? Oj, nu flyger jag i luften. Vilket håll är upp, vilket håll är ner? Men om man inte mådde jätteilla så vande man sig efter ett tag vid att det skulle vara så. Nu blir jag sugen på att prova. Ja. Det är helt, helt okej spel. Men som sagt, du liksom, man drar igenom det på en eftermiddag eller eftermiddag kväll? Nej. Jag har så svårt det här med att räkna timmar när man spelar. Men det är lite längre än så. Tror det tog några eftermiddagar i alla fall. Men kanske en 10 eller sådär. 10 ja, men timmar. Precis. Ja. Någonstans där omkring. Yes. Cool. Ja, men det är ändå hyfsat. Mm. Så ja, det är väl de två jag har hunnit spela. Mm. Hade vi några män med oss i podden också? För de är så väldigt tysta. Vi vill att jag tar lite plats nu. Vad snällt. Vad fan. Ska vi? Jag har inte spelat med nytt. John, nej, vad har du... Jag har bara spelat gamla saker också. Men vad har du spelat för gamla saker? Det är nästan så att jag skäms. Men jag spelade faktiskt så sent som igår lite World of Warcraft. Det här är spännande för att de enda gångerna vi pratar World of Warcraft i den här podden någonsin är när vi har gäster som spelade. Vad händer i World of Warcraft nu för tiden? Är det, liksom, är det fortfarande stort? Så här. World of Warcraft hade väl sin topp vid den andra expansionen. Och sen dess har man försökt hitta tillbaka och mycket av det som gjorde den expansionen populär, det var för att man använde Arthas, en gammal karaktär som blev The Lich King, och han var med då i hela Warcraft 3, alltså RTS-spelet som kom innan World of Warcraft.
Om man kunde relatera till, eller ja, du kunde inte relatera till honom, men du kände igen storyn väldigt mycket. Det här var någonting liksom, här är det du som stoppar den här ultimata ondskan. Och sen så kom det en jättestor drake och blev expansionen Cataclysm. Och nej, det var ingenting att relatera där heller. Sen nej, men jag har för mig att folk gillar, för Cataclysm hörde jag mycket gott om. Det var på den tiden när det var ju trevligt, men jag tycker faktiskt att jag tyckte inte den var så bra. Däremot så kommer ju då panda-expansionen efter det. Vänta, men det kommer rätt långt efter det. Ja, det gör det. Det är ju jag har alla expansioner vid det här laget och nu är det Warlords of Draenor, så det som hände i egentligen i den allra första expansionen så får man då reda på att orcher är naturligt inte gröna. Mm. Som de är, alltid har varit i de här spelen. De är bruna egentligen. Mm. Mm. Och detta beror på att alla ledarna, förutom en, för en massa år sedan, drack Guldans eller en stor demons blod för att de skulle... Och de blir då dess slavar, mer eller mindre, vilket de inte riktigt var medvetna om. Eller inte Guldan, det är han som är under. De drack Manoroths blod, förlåt. Guldan var den orchen som drog ner dem i mörkret, om man säger så. Jag tänkte rätta dig på det. Tack, det är... det som nu då har hänt... Nu blev det ju lite flummigt i Panda-expansionen, om man säger så. För då det är enklare att bara säga det istället för Mist of Pandaria. Men då Kung Fu Panda. Lite är det samma? Så. Nästan så, ja. Coolt. Och då visade det sig då att Thrall då, som har varit den stora ledaren för Horden, eller The Horde, tog ett steg tillbaka, och den som blev ny ledare var Garrosh Hellscream. Bra namn. Ja, det är hans, och det som hände egentligen i slutet på, eller under själva gamla spelet Warcraft 3, var ju att hans far, pappa Hellscream, offrade sitt liv för att liksom döda Manoroth, så att man inte hade, man var fortfarande gröna, men man var inte, de kontrollerade inte orcherna längre, utan de var då egentligen ett shamanfolk och fanns betydligt mer djup till dem än röda ögon och dregel och stora tänder. Då visade det sig då att han själv blir någon form av, sonen då blir maktfullkomlig och liksom vill ta över, och eller ta, han blir ledare för Horden, men det är väldigt många som går emot honom, och sen så försöker han då ta på sig olika former av krafter för att bli den ledaren över hela, han vill egentligen ta över allt och leda allt, för han tycker det är bäst, helt enkelt. Det kan jag relatera till. Ja. Känner jag. Mm. För det känner att du att det ofta händer dig. Ja, eller ja, det är en känsla jag ofta har, att jag vill ta över allt. Mm. I ditt hushåll. Mm. det har jag redan gjort. Men jag tänker att det är globalt, vill du bara liksom, men nu gör ni ju alla fel. Om bara jag får styra. Ja. Ja, ja, men precis, jag tycker det är ganska rimligt. Faktiskt. Helt rimligt. Kan bli toppen. Ja. Ja. Det är lite så jag känner i mitt hem också ibland. Mm. Om jag bara jag fick styra. Om jag bara fick dricka lite demonblod, så jävla hade det blivit ordning på saker och ting här. Ja. Min fråga är, när kommer filmen utspela sig i sammanträffande? För den kommer ju följa Orsha framförallt. Den utspelar sig före allt det här. Det är alltså vad som händer före Warcraft. Om jag inte tar helt innan fel. De blev gröna, för visst är de bruna i trailern. Ja, alltså, och alla förutom en, Guldan då, som är, eller hur han? Guldan, ja, som är grön då, som har druckit demonblod. Och sen så kommer det väl, jag kan chansar, men jag kommer gissa att alla, ja, men det kommer vara Kumbaya, alla blir vänner till sist, och sen så slutar liksom filmen med att Manoroth kommer in och orcherna dricker demonblod. Vänta lite, så det kommer inte vara några,
Det kommer inte vara några pandor i den här filmen. Nej, inga pandor i spelet. För dimman från Pandaön försvann för lång tid, eller nyligen precis bara, så att de är inte med överhuvudtaget. Nej, inga pandor. De är borta på sin dimmiga ö och bara chillar där. Precis. Mm. Ja. Käkar eukalyptus och bara tränar karate. Nu blandar precis. Du upp pandor och koalor. Tror du äter pandor aldrig eukalyptus? Nej, med tanke på att de finns panda. I Asien och eukalyptus finns i Oceanien, nu vet jag inte om något eller annat, så tvivlar jag på shit, det. Shit, alltså botaniker Linus bara steppar fram och bara fläker ut pungen över hela köksbordet. Vad händer där? Jag visar lite frampung. Lite frampung. Lite eukalyptisk frampung. Ja, ja, bra. Grattis. Ja, så länge inte det är framskärt så. Nu i alla fall, nu kom, om vi då tycker att pandor inte var konstigt och liknande, så var det då att det som händer i nästa expansion, den som är aktuell just nu, som vi är i slutet utav, eller ja, vi har redan passerat slutet, Warlords of Draenor, och då är det helt plötsligt så att man faktiskt, istället för att åka till Outland som det då hette i första expansionen, så åker man till en form av alternativ tid där orcherna inte har druckit demonbloden, och det första man får se är den väldigt, väldigt snygga introfilmen som garanterat Linus kommer länka till här sen i notiserna kring det här avsnittet. Att, ja, absolut. Då stoppar Hellscream, alltså fadern som då har blivit informerad av sin son som har liksom åkt till en alternativ dimension eller alternativ tidpunkt. Och sen så då dricker de inte blodet, utan de sparkar ut Gul'dan och Manoroth dödas, och sen så får de för sig att själva invadera istället, och då blir The Iron Horde, och då måste The Alliance och då måste Horde och Alliance ta sig tillbaka och slå tillbaka The Iron Horde, och sen så tjafsar det fram där och tillbaka. Till slut slutar med att Gul'dan vinner hur som helst, och nu har de liksom satt upp för nästa stora expansion som då är Legion, och det är tillbaka då på huvudvärlden, om man säger så. Och legionen nu håller på att invadera dem. Det är massa demoner helt enkelt. Och förhoppningsvis så blir det väl någon lite mer historia. För jag spelar egentligen inte så mycket spel längre för utmaning eller liknande. Eller liksom jag raidar inte i något aktivt gill längre, utan jag vill bara se historien. Och sen vill inte jag spela mer. Men blir du inte lite sådär att bara, ja, men jag vill se historien så bara, och så bara tidsresor. Det är väl bara vedertaget att när det blir tidsresor så bara nu håller allting på att gå åt helsike. Ja, och jag är lite fascinerad om, för att de har snyggat till det. Det blev bättre än vad jag trodde. Jag trodde verkligen att det skulle vara uruselt. Men det var inte så dåligt. Det är ju ingenting du... Det är ju absolut ingenting du kan jämföra med Witcher-serien eller någonting från BioWare storymässigt. Men det är helt okej. Okay. Det är liksom, om du inte har de här jättestora spelen att lira så går det sig sådär. Och du kan köra de flesta raider och liknande, kan du köra på en lätt nivå. Och så du får uppleva allting som sker. Mm. Men du är genuint investerad i världen vid det här laget och vill veta. Ja, det är helt klart. Jag vill veta hur det slutar egentligen. Mm. Det kommer vara väldigt... ju inte sluta. Inte så länge de kan plocka ut pengar på det. Nej, det är tyvärr sant. Och jag tycker att hade det varit jävligt snyggt så hade man sagt att nu säljer vi den sista expansionen, sen tar vi inte 120 kronor mer i månaden, utan det här är det sista, nu ska vi göra något nytt. Mm. Det kommer aldrig att hända, men det är en önskedröm. Mm. Jag kan absolut relatera till det. Att kan det inte bara få ta slut med lite värdighet? Exakt. Mm. Och... man ser nu, förut hade ju Blizzard egentligen bara ett stort spel. De dominerade fullständigt med World of Warcraft. Men nu har de ju egentligen alla, de har ju spel egentligen, alla sorters spel egentligen, förutom vanliga rollspel, även om det är till viss, du får enklare delen av det i World of Warcraft. Mm. Du har Overwatch, du har, ja, det är liksom jäkla kortspel liksom. Mm. Det är... de äger totalt, och du har ju RTS och du har Diablo 3, har Heroes of the Storm,
och som är MOBA då. Mm. Så de dominerar med, vad blir det, 1, 2, 3, 6 spel just nu som de håller uppdaterade. Så de skulle kunna släppa WoW? Faktiskt, ja. Men då skulle jag gärna egentligen vilja se att man säger så här att nu tar vi den här expansionen, nu blir det gratis för alla, nu kör vi liksom, nu har vi, för varje expansion så kommer det ett antal, om man säger så, patchar, content patches istället för som fixar saker, men med innehåll så att liksom som för storyn vidare. Och det som har valt då i den här senaste expansionen, det var att de inte har haft så många, det är väl 3 stycken totalt det har varit. Och det är lite för att vara World of Warcraft. Mm. Så Legion som nästa heter har de till och med släppt ut på alfa och folk får, väldigt många får vara med och spela och liknande, de är väldigt öppna. Jag vet inte riktigt vad deras mål är, men jag skulle tycka att det var jävligt kul att World of Warcraft tog slut i och med Legion. Mm. Men affärsmässigt tror jag inte att det är vettigt om man inte har någonting som kan ersätta det med. Kanske inte just World of Warcraft 2, men något liknande, för det är ju trots allt det här ett publikt aktiebolag. Ja, sen så också, fan, Activision Blizzard. Ja. Nu har de ju liksom WoW-världen som är ju vedertaget jävla mysig. Att säga, men lägg ett stort episkt rollspel i den världen eller någonting. Exakt. Och då skulle det egentligen vara ett stort episkt rollspel. Legion avslutas. Man släpper det episka rollspelet som liksom tar tag i vad som hände efter Legion. Mm. Och sen så kan de släppa 2-3 sådana utan problem. Mm. Göra likt Dragon Age eller liknande. Ja, precis. Men också så här, för de har ju så gediget, alltså ska man säga, man kan inte säga ett karaktärsgalleri, de har ju ett rasgalleri. Ja. Där skulle man kunna sätta ihop jätteroliga karaktärer och grupper, som Mass Effect, Dragon Age liksom. Oh ja, det skulle bli skitkul. Och det kan bli väldigt charmigt, för de har ju en jäkla charm. Alltså de har ju någon slags lite brittisk Terry Pratchett-charm. Det hade de kunnat dra hur långt som helst. Och alla hade bara ätit upp det och tyckte det var superhärligt. Ja, jag håller med. Jag håller med helt. Jag tror att för liksom glöden håller på sakta men säkert att ta slut för World of Warcraft. Och även jag då som har varit med från början, och jag gillar det. Men det är inte samma sak längre. Det är inte, man brinner inte för det på samma sätt som man gjorde förut. Jag sitter ju och kör Witcher 3 väldigt mycket här nu till exempel. Och nu har jag ju inget gild att gå tillbaka till i World of Warcraft, vilket jag är glad över, för det tog för mycket tid för mig. Mm. Jag menar, jag tog alltså en vecka ledigt när första expansionen kom. Det från mitt dåvarande jobb. Wow. Ja, vi hade ju klasskamrater, det visar lite åldersskillnad här, men jag hade mina klasskamrater som spelade, var jag så att läraren frågade, var är de där? Är de sjuka med TBC? För The Burning Crusade då, som var första. Ja, precis. Nej, jag hade en vecka ledigt. Jag var redo. Och sen jobbade jag väldigt, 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 väldigt mycket på den tiden. Så jag sov nästan bara hela veckan ändå, liksom, var inte för alla andra som jag hade hoppats på. Men det var väldigt kul. Det var helt underbara människor jag spelade med, framförallt. Det är flera som jag är god vän med, fortfarande umgås med. Det var väldigt socialt och trevligt. Mm. Men det finns ingen tid för det nu längre. Nu har jag ju liksom familj och kaninöron går inte så bra på podcast, men vuxit upp. Mm. Och sen så finns det ju, för då fanns det ju bara ett spel man spelade. Det var World of Warcraft. Du spelar inget annat. Mm. Och nu finns det ett helt annat utbud. Ja, precis. Och World of Warcrafts glöd, som du säger, den värmer inte lika skönt längre. Oh nej. Nej, men det är väl så. Alltså, med serier, med spel, allt det här, man bara, alltså, det kan inte leva för alltid. Nej. Det håller jag med om. Jag kan inte komma på något exempel. Som har rätt för alltid. Doctor Who! Ja. Ja, men fast, alltså, jag säger inte att det är så necessarily en bra sak. Nej, men då sitter jag så här, men okej, men Linus, det är en serie jag kan se bara så här, den har på bara, typ snart, det var bra hela vägen. Den har hållit på i över 50 år. Mm. Det är så här, den är typ, den är bara ett faktum nu. Mm.
Det är ju inget jättekreativt som kommer via Doctor Who längre, tycker jag. Men nu får de ju en ny showrunner. Ja, oh, gud, de blir äntligen av med Moffat. Det är en helv... Oh, jag har så svårt för den mannen. Han har ju verkligen förstört den serien. Men så sitter du här och säger att vad funkar och vad lever för alltid, och då säger du Doctor Who. Fast bara, nej, jag säger inte att det funkar. Jag säger bara att det lever för alltid. Det, ja, ett exempel. Det, de är väl... Alltså... Hur, han kan väl inte återföda så många fler gånger? De har löst det. Det är bara, nej, jag ska inte spara har de med. Löst det? Fanns det pengar involverat, tror du? Alltså att det skulle fortsätta, det visste vi ju. Det som stör mig mest var att så här, egentligen borde det som hände inte ha hänt nu, utan hänt om en regeneration till. Men eftersom Moffat sa, nej, jag vill ha den här, så jag skriver runt det. Skit Moffat. Det är så här, när han slutar som showrunner, det som kommer att hända är att doktorn kommer så här börja lysa upp, och när han kommer ner och är regenerated så kommer fucking Steven Moffat stå där, för nu är det han som är doktorn. Åh, det hade varit jätteroligt. Jag hade alldeles stått skratta. För så illa vill jag dig, Linus. Så, om jag säger Knights and Bikes, är det någon som nappar på det? Alltså, jag nappar ju på idén. Jag känner inte till det, men jag nappar på idén. Ja, samma här. Jag gillar bilden jag får framför mina ögon. Ni bara så här, det är cyklar och det är riddare. I can dig it. I can get down with this. Mm. Det är jousting där, tänkte jag. Ja, alltså, i alla fall. För det här blir veckans pepphörna då. Vi kör ett spel och Knights and Bikes ligger ute på Kickstarter just nu, och när vårt avsnitt sänds så är det en vecka kvar innan tiden går upp. Så in och kika på det. Det har ju blivit traditionen att allting som är pepphörna, det ska kickstartas helt enkelt. Det utvecklas av något företag som heter Foam Sword. Det är 4 stycken snubbar. De har gjort Tearaway, Little Big Planet och Ratchet & Clank sen tidigare, så det är väl avhoppare därifrån, gissar jag. I Knights and Bikes i alla fall, deras 2 huvudsakliga inspirationskällor, det är Goonies och Earthbound. Vilket jag tycker är ganska jävla kickass. Ja. Nej, men gillar du det här spelet, Anna? Och det dessutom är det grafiskt vackert, ja. Tänka sig, det var oväntat. Trossetoker då. Mm. Säger du så här, Anna, säger du handritade bakgrund och så får du en smäll. Det ser ut som att, jag tittar bilder på nu, det ser ut lite... Man förstår ju att det är Tearaway lite, fast inte lika gräsligt som Tearaway. Nej. Utan lite mer... Lite mer sårbart och rotat. Ja, lite mer indie, om man säger så, utseendet. Oh yes. Om vi ska fortsätta prata grafik, ska man säga att alltså jag får så här... Jag får lite Nickelodeon-vibbar, fast inte hiskeligt när jag tittar på det. Det är så här stora bubbleheads liksom på huvudena. Liksom. Men det är inte så där skrikigt och fult och jobbigt. Utan det är lite mer dämpad färgskala. Det ser lite grann ut som att det är ritat med krita emellanåt, eller hur? Mm. Mm. Och det har handritade bakgrunder, but never mind. det är jättevackert. Det är ganska vackert faktiskt, det tycker jag också. Och det ska ha så här lite ö-setting, liksom så här ö-setting 1980-tal, så ja. I alla fall, det ska komma till de olika datorchauffräsen, vad de nu heter, och så finns det PS4. De beskriver det själva som ett SNES-action-RPG. Återigen så får man ju lite boner av att höra det. Och alltså handlingen, det är den här klassiska handlingen, alltså alla Goonies, att vi har vår ö. Allting här håller på att gå åt helvete, både rent ekonomiskt, men också så utsätts vi för någon slags stor fara. Det verkar vara odöda som reser sig ungefär. Och så är det 2 stycken unga tjejer som ska slå tillbaka mot det här hotet, och de har sina cyklar till hjälp. Och de har precis blivit bästa kompisar, verkar det som. De har även den ena tjejens tama gås som hjälpreda, och ett inlagt avhugget huvud av en död riddare. Så att, ja, you had me.
väldigt yes, är väldigt underskattade djur. Vad sa du nu, Siri? Jag hörde inte. Yes är ju väldigt underskattade djur. Eller hur? Jag tycker generellt. De är obehagliga. De är fan, det är fan äggledare i de djuren, alltså de är coola. Ja, verkligen. Ja, och de, så här, de kan bitas så inåt där helvete hårt. De är mycket, mycket större än man tror. Och deras, ja. Liksom så här, slår de på vingen så kan de slå av ett ben på en människa liksom, hur lätt som helst. Ja, de är så himla inte gulliga. Och ja, därför precis. Så tänker jag att det är ett väldigt bra djur att ha som en sidekick. Exakt. Vi har typ från mitt barndomshem, så här, 3 gårdar bort, så har de liksom en gåsfarm. Så att de här liksom snattrande gässen har följt mig hela mitt liv. De är tydligen så här, gäss är tydligen så här, de har helt övergävligt bildminne. Så att man kan liksom ha dem som, ja, men som en vaktpatrull mer eller mindre. För att de känner igen alla bilar som brukar liksom frekventera på gården. Kommer de en bil de inte känner igen så börjar de snattra ut av bara helvete och föra ett jäkla liv. Fåglar är rätt bra. Sånt där. Det var någon skola som gjorde test på, jag tror det var skator. Mm. Och efter några år så upptäckte de att nej, men de som gör test på skatan, för de fångade lokala skator och släppte ut dem sen igen. Mm. De var tvungna att vara utklädda för annars skatorna lät de inte vara i efterhand. Skator är jäkligt sneaky. Alla sådana här kråkfåglar är väldigt, väldigt intelligenta, så de ska man passa sig för. Jag tror generellt sett att fåglar är rövhål. Det också. Men du vet att det finns bara tre sorters fåglar på skånska, eller hur? Linus, du och alla människor borde veta. Nej, du är ju betydligt mer skånsk än vad jag är, så att du får... Du låter mycket mer skånsk än vad jag är. Det är sant, men du är skånsk i själ och hjärta. Jag har flytt. Ja, men alla, det finns bara 3 sorters fåglar på skånska. Är det onkor, krågor och pjoddar? Nej, jag har hört det. Jag fattar ingenting. Det är jätteroligt. Onkor är alla vita fåglar som simmar på vatten. Kråkor är alla lite stora svartaktiga fåglar. Och allt annat smått skit är pjoddar. Ja. Lite utbildning också. Ja. Var faller fiskmåsen? Är det en onka? Ja, det måste ju vara en onka. Den lever vid vatten liksom. Jo, men den är också ganska... Den är också lite som en flygande råtta. Så jag skulle liksom vilja klassa in den där också. Ja, inte helt säkert. Så det här, vad fan är det här systemet inte failproof, va? Sen när kommer någonting från Skåne som inte är bra? Jättekonstigt det här. I alla fall, Knights and Bikes. Jag har backat det. Jag tycker... faktiskt att folk ska in och kika på har det. Har du backat det på riktigt? Jag trodde det var så här grej som speljournalist bara så här, oh, det är så bra på det här på Kickstarter, och så backar man aldrig det. Jag har backat 4-5 spel i alla fall som jag tagit upp i pepparnan. För jag kunde relatera så mycket till Ludde när han sa att han peppar jättemycket på Kickstarter-spel, och sen köper han dem när de är gjorda, han kickstartar inte. Ja, jag försöker ju liksom, men... Ja, men vi konstaterade ju innan att du är död inombords. Jag är inte van vid att ha pengar, det är lite en sån sak. Jag, så här, jag har pengarna, men jag är fortfarande så här, nej, men jag kan inte lägga ut på någonting. Men du tror fortfarande att du är fattig? Ja, jag tror fortfarande att jag är student. Mm. Men nu har jag massa, du höll på att säga att jag har massa pengar, men jag bara har 100, jag tror 129 spänn på kontot just nu. Men snart är det löning. Inte så snart. På torsdag. Om 2 dagar. Inte så snart. Hur ska du överleva tills dess, Linus? Ja, det är inte som att jag inte har saker hemma. Ja, vi har du kommer matlag. Få suga fukten Linus. Från väggarna. Linus, du får starta ett Kickstarter-insamling. Nej, jag tror jag klarar mig. Sponsra Linus fram till torsdag Kickstarter. Rädda Linus innan den 25. Jag ska överleva. David har gjort Bœuf Bourguignon och jag har gjort potatismos. Och så kommer en massa speljournalister att lova att de ska stötta dig, men så lägger ingen in pengar. Ja. Alla säger liksom så här, alltså, men det här med att få Linus överleva i 2 dagar, det är så himla fin, bra grej. Och så ger de inte några pengar alls. Usch. Hemskt släkter de där speljournalisterna. De är faktiskt de sämsta, de är helt orimligt dåliga. Det borde finnas något slags initiativ som pratar om deras etik. Faktiskt. Up, up, down, down, left, right, BA select start. I'm trying to unlock your heart from years of walls. And when
likt en IKEA-möbel så kommer den här podden i alldeles för många delar. Så vi gör en ny del nu här och så pratar vi. Innan den här podden så frågade jag dig, John, om du ville prata om något speciellt. Du sa två saker, jag har valt den ena. Vi ska prata om fusk. Yes! Let's talk about fusk, baby. Ja. Ja, så här är det. Min tid blir så liten egentligen med familj och hela det där tjafset. Jag får ju till och med utskällning utav min tonåring innan jag har gått upp liksom. Innan jag har vaknat så har jag gjort något fel. Hårt. Ja, så tiden som jag har, som jag kan sitta och spela utan att jag får en arg blick på mig, är begränsad. Så till exempel nu när jag då försöker, det här, och det här gäller bara egentligen singleplayer-spel, men till exempel i Witcher 3 så har jag slagit på så att jag inte kan dö via en trainer. För att jag har helt enkelt inte tid att springa runt fram och tillbaka. Och det här är samma sak gjorde jag i Dragon Age. Och det är egentligen det jag brukar göra och resten hinner jag med. Men att sitta och göra samma sak om och om igen, någon jäkla boss liksom som döden. Jag har inte tid till det. Och det känns, jag har ju liksom inget behov av achievements eller liknande heller, utan det är egentligen att jag vill ha den här storyn, den här upplevelsen. Men problemet är att tiden för det är begränsad. Alltså alldeles precis gick bara en kall kår över gässan på Tobbe. Bara, vad är det som händer? Någonting jag också hemskt. Tänkte jättemycket på Tobbe. Like a million voices crying out as one. En kall kår över gässan. Men jag förstår vad du menar. När du först sa fusk var min tanke så här. Finns det fortfarande? Min första tanke var, kan man fuska i GTA 5? Ja, det finns då tredjepartsprogram. Men det finns inget inbyggt? Nej, inte vad jag vet. Det senaste GTA tidigare har det ju funnits. Ja, det var ju en stor grej. Det var det man alltid gjorde. Man fuskade till sig alla vapen och så gick man upp och så sköt man en massa människor tills polisen blev för många. Jag förstår inte varför det här spelet har så dåligt rykte. Det är jättekonstigt. Jättekonstigt. Men det är så spännande för att fusket har ju... Jag menar, fusk har alltid varit en del av spelet. Det är ju inte det längre. Men det finns ingen Konami-kod. Nej, och jag saknar det lite. Jag hade faktiskt till och med kunnat tänkt mig att, om man säger så, att det fanns, ja men om du betalar $1 extra så får du den här cheatkoden. Du får inga achievements eller liknande, men det gör att du dör inte helt enkelt. Och det skulle funka för mig. Det skulle ju bli den största stormen av badwill någonsin dock. Ja. Men jag måste säga att jag håller med. Jag älskar fusk. Jag tycker att det är jättebra. Jag spelar ju gärna peka-klicka-spel. Och att man kan ju tänka att titta på en walkthrough för att man har hållit på samma ställe i 2 timmar. Det kan ju vara lite brist på karaktär, men för mig så är det jättebra. Jag skäms inte alls över det. Jag tycker inte ens om ordet fusk. Nej. För det är så här, alltså jag bara... Underlättning. Ja, men på något sätt, hjälp. Hjälp, ja. Hjälp, vägledning, en vänlig hand som sträcker sig genom mörkret och drar en igenom den fruktansvärda jävla trånga tunneln som spel ibland kan vara. Ja, men precis. Jag tycker det finns någonting väldigt elitistiskt i tanken på att man inte någonsin, någonstans i något spel ska fuska. Eller? Ja, ta till hjälpmedel. Ja, ska jag fuska så är det ju som ni säger via walkthroughs. Och det är det oftast, när jag inte vet vad jag ska, då blir jag arg. För att det är dumt. Och det är också det enda, för att när jag började spela The Witness var jag helt säker på att nej, men jag kommer att fuska. Jag kommer inte klara så långt och så kommer jag fuska med till slutet. Sen kom jag långt utan att göra det, så blev det liksom, det blev en grej av att inte använda en walkthrough. Mm. Även om jag har full respekt för folk som gör det. Fram tills dess att det kom punkten var så att nu har jag gått runt, jag vet att det finns hemliga tunnlar, och nu har jag gått runt den här öjäveln 10 jävla gånger och tittat i varenda jävla skrymsle. Nu får det fan vara. Och så här, inget pussel utan bara så här, var fan ska jag gå? Ja, och det finns ju vissa, jag kommer ihåg när jag spelade Curse of Monkey Island för jättelänge sedan. Jag hade gått runt, alltså jag vet inte hur länge jag hade gått runt och skulle hitta någon skitgrej.
Och så till slut så kollade jag på walkthrough. Och alltså den här grejen, den låg liksom på marken, men det gick inte att se. Man var tvungen att veta exakt var man skulle dra musen, eller ja, pekaren någonstans. För att den skulle liksom markera. Ja. Jag sa, och det var liksom... Ja, det är jättedumt. För det är också det här att det är så bara, det är fusk. Och så bara, men vem säger att spelet alltid har rätt, eller att spelet är pedagogiskt eller bra utformat? Ibland kan ju spelet bara vara kuken jävla rövdumt. Exakt. Metroid Another M. Jag minns ett spelmänta, och då spelade jag det innan det kommit ut, så det fanns inga guider eller någonting. Där man skulle så här titta över, typ som en crime scene grej. Du blev låst i så här, fast, och så skulle du stå och titta runt tills du hittade det. Och det de hade gjort, de hade en grön blodfläck i gräset. Ja. Jag var vansinnig. Det var, liksom, det var det dummaste jag varit med om i hela mitt liv. Det är som att de testar den ibland, känns det som. Hur långt kan du gå utan att kolla hur du ska göra? Mm. Ja. Men sen är det också det här att, som sagt, jag tycker inte om ordet fusk. Också så att alla har så väldigt olika liv. Alla vill ha ut så väldigt olika saker av spel. Och låt folk få ha det. Låt det få vara olika och gör hjälpen tillgänglig. Och fördöm inte den som tar hjälp. Nej. För att alltså så här, tid är begränsat. Ja, och jag tittar till exempel på... Jag har spelat lite Lego Marvel Super Heroes. Mm. Det är ju ingenting man direkt behöver fuska i. Men ibland är ju de här liksom pusslen och hur man ska lyfta. Vad fan liksom? Mm. Det här är ju ett spel för liksom typ 10-åringar. Och här sitter jag då snart 37 och jag bara fattar inte. Och så slår man upp på YouTube och så bara... Do! Mm. Ja, det var så jag skulle göra. De borde ha den här musiken till Are you smarter than a fifth grader? Ja, det är lite så jag känner mig. För det är ju det jag sitter och slår upp. Det är sånt jag sitter och slår upp. Liksom. Men hur hittar jag den här grejen? Eller det är någonting, och det ser jag inte som fusk riktigt. Sen är ju det här, jag vet inte, det är helt korrekt. Man kanske inte ska kalla det fusk. Det är ju egentligen engelska ordet för de programmen som används är ju trainers. Mm. Och det tycker jag är ett snällare ord. Sen är det ju en annan sak. Det här är ju ingenting du gör i multiplayer-spel överhuvudtaget. Där är det ju en upplevelse du har med andra. Mm. Det är ju en helt annan sak. Utan det här är ju definitivt singleplayer-spel. Å andra sidan, om man har sitter och spelat FES och inte slagit upp någonting hur man skulle lösa, då är jag lite imponerad. Men grejen med FES var ju att FES var ju... FES gick ju utanför spelet. FES, ja. det var ju en poäng i att folk skulle samarbeta. Ungefär som ta hela Trials-grejen med de gömda nycklarna. Det var ju tänkt, alltså det var ju ett spel som där folk var tvungna att samarbeta. Men ibland kan ju också fusk vara själva grejen. Om jag säger Rosebud och ja. Sims. Eller Klappa Isius. Ja, precis. Jag menar, där var det ju en del, för mig i alla fall, när man spelade det någon gång mellanstadiet, så var ju det roliga. Man spelade inte Sims för att man ville jobba upp en summa pengar. Man ville ha den på en gång för att man skulle kunna leka dockhus. Mm. Men, men jag undrar om det är samma sak nu, för det första skulle jag vilja ha en statistisk undersökning av våra lyssnare, hur stor andel som tänkte Sims och hur många som tänkte Citizen Kane. Det har varit samma sak med GTA, så att det har varit fusk, har varit en stor del för att man pallar hålla på och kämpa för att få ett jävla, jag vill ha mitt vapen nu och så här, så man fuskar till sig allting. Jag vill ha mitt vapen nu, eller jag vill ha min espressomaskin nu. Jag vill liksom så här, hur är det med det senaste? För de har ju plockat bort det i, vad jag vet i alla fall, i GTA, för att GTA har blivit mycket mer nu står det så. Är det samma, har det hänt något liknande i Sims, eller är det fortfarande fusk i det senaste Sims? Jag har inte rört Sims sen. Inte vad jag vet. Men nu är ju problemet att väldigt många spel är ju inte singleplayer-spel längre. Så oftast de fusken som har funnits inbyggda utav tillverkarna finns inte egentligen längre, för att man ska ha den här online-upplevelsen med varandra. Och då tror jag man inte vågar bygga in fusk i singleplayer-delen på samma sätt.
Jag vet inte om det kan utnyttjas i multiplayer dock. Men jag saknar lite det här knacka in en kod eller knacka in ett ord. Ja, man kände sig som en hacker. Mm. Ja, man kände sig så busig. Man kände sig jättebusig. Det är ju roligt, de har ju släppt mycket sånt fritt om man tar Fallout 4. Så jag sett vid, alltså du kan ju när som helst kan du göra typ killa eller bara döda alla ser framför dig eller bringa liv i vem du vill eller krympa eller växa karaktär. De finns en jättedum video där de så här krymper ner dem till he's going subatomic och så springer de runt för små för att grafiken ens ska riktigt funka. Och sånt är jätteroligt. Jättedumt, men jätteroligt. Jättedumt. Ja. Med tanke på tidigare nämnd GTA, jag har en snabb episod på webbhallen på Sveavägen i Stockholm och tar med min styrdottern dit. Jag går för att lämna in några hårddiskar som ska bli utbytta. Det tar en liten stund men det löser sig. Och sen så liksom tittar jag mig och så står hon där liksom framför en Xbox 360 och kör GTA 5. Liksom, du är ju då 30. Hon var 13 då. Eller 12 kanske till och med. Och så liksom går man fram då och säger, hej. Och så ser jag då har hon snott någon liten person och har något automatvapen och liksom min lilla flicka. Ja, så stor du har blivit. Ja, och framförallt hennes mor som absolut liksom, hon har sagt att Emma då får spela alla spel, men GTA går överhuvudtaget inte. Så då ställer jag mig där och tar en bild på henne när hon står och spelar. Och sen så. Jag tyckte det var väldigt, väldigt fint. Det är och, så, den här och blir din, blir din sambo arg så blir din sambo arg. Så bara, vad skulle jag göra? Skulle jag tackla henne till marken eller? Va? Ja, precis. Men apropå det, dåliga spel för barn och fusk. Min pappa är ju en väldigt bra pappa. Jag tycker om honom väldigt mycket. Men han har ju en väldigt... Han har ju alltid haft en väldigt liberal syn på vad vi barn under uppväxten kunde titta på och spela. Så att mitt första spel som jag kommer ihåg att jag verkligen satt med väldigt mycket, det var Doom. Och då var jag alltså hade på känslan att det skulle vara det. Ja, och då var jag typ 7. Och jag kommer verkligen ihåg det med värme hur jag satt i pappas knä och han visade mig alla fusk i Doom så vi kunde gå igenom väggar, så vi fick det bästa vapnet, så att vi kunde ha ihjäl de här monstren. Det är ett väldigt fint minne jag har från min barndom, apropå GTA 5-diskussioner. Ja, jag får ju fortfarande skriva in fusken till Emma i The Sims. Mm. När hon och någon kompis ska sno min dator och sätta sig och spela. Ja, ja, det är så... något fint där att samlas kring fusk. Ja. Jag tror vi var överens om att vi ska inte kalla det fusk. Vi ska kalla det för hjälp. Utbildning. Ja. För att jag tycker det är något romantiskt att säga fusk. Ja, nej, jag är allergisk mot det jävla ordet. Jag har fått det efter mig på negativa sätt väldigt ofta i, så här, inom konstutbildning och sånt där. Och folk kan vara jävligt slarviga med ett så laddat ord. Så jag tycker inte om det. Jag tycker inte om det alls. Okej, hjälpmedel. Vi säger hjälpmedel. Ja, men då säger vi det. För det är en rullstol vi pratar om, men hej. Fusk, Anna. Fusk. Med det... Så tror jag att vi avslutar den diskussionen. Och för att nu har det har dragit ut på tiden. Ni har ju aldrig slutat prata, människor. Det är mysigt att prata. Det är väldigt trevliga människor. Och jag som då har lyssnat på er i flera år så känns det väldigt kul. För det är flera gånger som jag själv har liksom, när jag har lyssnat på podden, liksom tagit fram telefonen och skickat något litet meddelande till Linus. Du är ju... Dum, det är ju det här spelet heter. Alltså, nej, vänta lite, det här är inte live. Nej, just det. Mm. Det är mer än en gång det har hänt. Och nu sitter du här och kan säga det till Linus. Bara, du är så dum. Du har fel om Unravel och du har fel om Firewatch. Ja, Linus, jag tror du behöver lite mer romantik i ditt liv. Linus behöver bli winad och dinad eftersom han bara blir ölad och knullad i nuläget. Precis! Ja! Du behöver lite mer hjälpmedel. Det finns en butik som heter Pistill för det, Linus. Jag gillar inte
Jag gillar inte riktningen det här går. Än en gång så är Linus gisslan i sin egen podd. Ja, jag blir så upprörd. Vill ni lämna kommentarer eller säga någonting om det här? Kanske tips om hur man styr det här fanskapet till skuta. Så kan ni lämna det på svampriket.se. Ni kan twittra till oss på @svampriket. Ni kan gå in på facebook.com/svampriket och gå in på Google, sök på svampriket. Ni hittar oss i någon form. Vi är tillbaka nästa vecka. Då är det Ludde som leder podden och han kommer fortsätta på det här temat och prata om bra och mindre bra upplevelser med porr. Anna pratar porr. Ja, fan. Ludde möjligtvis. Fan, vad är det för jävla böjelse egentligen? Som... Det var liksom the good, the bad and Ludde. Ja, det är sant. Jag satt faktiskt och tänkte innan på Bear Grylls. Jag bara så här, alltså sex med Bear Grylls. Vad fan måste man göra då för att få den karen att komma? Kissa på honom. Det finns alltid för mat. Piska honom med ormar och kasta sand i hans ögon och kissa på honom och då kanske han blir lite hård. Vad ska jag behöva göra liksom? Nej, men alltså han har ju bara sex när det är för överlevnad. Det, är så att det du måste göra det är att frysa ner tills han är så nära köldpunkten och då så här bara let's have sex for warmth. Och, ja, då har han ett, och då har han ett väldigt effektivt sex som är väldigt så här energieffektivt. Det räcker nu. Jag vill inte mer.